Ny vecka och ny vecka segling på västkusten. Norr om Göteborg, bland Tjörn och Orust. Förra veckan lämnade vi Mollösund och gick nordväst mot Käringön. Och Käringön, den är så vacker så jag fick ont i ögonen, eller hur? Kolla! Så jag fick nästan överdos av snygga hus, så att nu var det skönt att sticka ut och segla igen. Den uppmärksamma kanske märker att nu är det ingen tur 84 vi är på. Katarina och jag, vi har en uppdelning. Hon spanar på killar och jag spanar på båtar. Jag tycker att det är en perfekt uppdelning och ett tag så fick jag ratta denna Enter 36 som vi var på. Ja. Hur den blev med det där, så var det en underbar solnedgång vi hade framför oss här på Käringön. Med en najad som låg alldeles bredvid båten vi satt på. Fin som bara den och underbar solnedgång. Ja, om du subscriber så kan du få följa med nästa vecka när det bär av till Lysekil. Och sen sticker jag hem. Ha det!